Hej alla, idag hade jag tänkt göra en fem fakta om Disney. Och detta är som fakta jag knappt inte visste heller. Jag har hittat det på nätet och jag vet inte om det är sant. Så jag kan inte garantera riktigt om det är sant eller falskt. Men jag har hittat det på nätet i alla fall och jag tänkte dela med mig av det jag hittat. Om ni gillar sådana här videor så glöm inte att trycka på tumme upp-knappen. Och även om ni inte gillar denna videon, tryck på prenumerera-knappen och notification-button så att ni vet när jag laddar upp videos. Och glöm inte alla mina sociala medier, står länk i i beskrivningen. Så check in där så hoppar vi direkt in i videon. Musse Pig, alla vet vem Musse Pig är. Hans första replik sa han 1929 och det han sa var hotdog. Trollkarlen i Fantasia heter Jensid. Och om ni läser det baklänges, läs det baklänges. Jag lägger upp vad hans namn heter här. Läs det baklänges. Det är faktiskt rätt sjukt. 3. För att skapa odjurs utseende tog man inspiration från flera olika djur. Manen från ett lejon, horn och huvudet från en buffalo, en gorillas ögonbryn, betar från vildsvin, överkroppen från en björn samt ben och svans från en varg. Och det var faktiskt rätt sjukt för det visste jag inte. För jag trodde att det var någon sorts buffalo, du vet såhär. Någon stort djur som fan, jag visste inte det. Men det blev faktiskt sjukt, jag blev chockad, det kan jag säga. Mickey Mouse, Musse Pig, hette egentligen Mortimer Mouse innan Walter Disneys fru övertalade honom att Mickey lät bättre. Om ni inte vet vem Walt Disney är, så är det han som typ skapade Disney, ni vet han. Han som typ skapade Disney. Jag lägger in en bild där så får ni se vem det är. Baymax från Big Hero 6 är inspireras av hur bebisar rör sig när den har bajsat ner sig, ni vet hur det ser ut när en bebis med blöja rör sig. Så det är det den är egentligen är inspirerad av. Men jag vet inte om det är sant, men skriv i kommentaren om jag fel. Det var jag hittat på internet i alla fall. Tack för att du kollade och hoppas du gillade videon. Om du gillade videon glöm inte att trycka på tummen upp. Och glöm inte att tumme upp för fler sådana här videor som 10 fakta om eller 5 fakta om. Eller ja, hur ni nu vill ha det. 5 eller 10. Det beror på hur mycket man hittar så här. Men om ni gillade videon så glöm inte tumme upp. Gilla, dela, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Hej då!